Hej, jag heter Henrik Jönsson. Enligt ett nytt förslag från regeringen vill staten från och med den 1 augusti 2019 bedriva digital massövervakning i syfte att bekämpa terrorbrott. Denna ambition sätter fingret på den ideologiska konflikten mellan trygghet och frihet. Vill du hjälpa mig att fortsätta göra de här videofilmerna varje vecka? Stötta mig i så fall via något av betalningssätten här till vänster. Ert stöd gör denna YouTube-kanal möjlig och jag tackar er för det. Jag vill även uppmana dig som inte redan gjort det att trycka på prenumerera-knappen här nedanför samt att klicka i klockikonen så att du får en notis varje gång jag släpper nytt material, vilket jag gör som ett schweiziskt urverk klockan 08:00 varje lördag morgon. Idag pratar jag om trygghet, frihet och ansvarslöshet. Häng med! Den allt mer turbulenta omvärldsutvecklingen belastar det svenska samhällets säkerhetsfunktioner allt hårdare. För att hantera bland annat Östersjöområdets upptrissade säkerhetsläge, hemvändande IS-terrorister och ett ökande antal cyberattacker har signalspaningsmyndigheten och säkerhetspolisen efterfrågat utökade befogenheter att spionera på digital information. Övervakning för att stoppa terrorism är fullt rimligt och nödvändigt. Eller? Tveksamt! Det är tveksamt i vilken utsträckning det faktiskt stoppar terrorism. Det är tveksamt rent moraliskt att staten utökar sina befogenheter att lyssna av sin befolkning, och det är tveksamt hur denna typ av befogenheter långsiktigt kan komma att utnyttjas av framtida regeringar med kanske helt andra definitioner av terror än de vi har idag. Försvarets radioanstalt, FRA, är en civil myndighet vilken inrättades 1942 och som arbetar med kommunikationsspaning och stödjer informationssäkerhetsarbetet hos myndigheter och statligt ägda bolag. I modern tid arbetar FRA huvudsakligen digitalt och fick genom moderniserad, kontroversiell lagstiftning 2008 utökade befogenheter att bedriva signalspaning på all kabelburen trafik som passerar rikets gränser. Den brittiske journalisten och författaren Duncan Campbell hävdade i en intervju med Dagens Nyheter att dokument som den tidigare NSA-anställde visselblåsaren Edward Snowden offentliggjort visar att FRA-lagen kom till efter ett internationellt samarbete mellan USA, Storbritannien och Sverige. Sveriges nya lagar från 2008 sammanfaller med den så kallade FISA Amendment Act i USA, som vi nu vet användes för att öppna hela den amerikanska delen av internet för just övervakning. Den nya lag som regeringen nu vill släppa fram representerar en glidning och en utvidgning från riktad signalspaning till bred massövervakning och datalagring. Till exempel ska uppgifter som visar var du befinner dig finnas lagrade i 2 månader för att kunna användas i brottsutredningar, och uppgifter om vem du pratar med ska lagras i 6 månader. FRA får med den nya lagen även befogenheter att dela med sig av sin övervakning till polisen och Säpo vid brottsutredningar, trots att man tidigare garanterade att signalspaningen uteslutande skulle användas för bekämpande av hot mot rikets säkerhet. My name is Otto Flick, Gestapo. You don't need an appointment. De som bedrev opinion mot FRA-lagen 2008 varnade för just denna typ av sluttande plan, där övervakning normaliseras och ett utvidgat terrorbegrepp tas som intäkt för att börja övervaka hela befolkningen. Lagförslaget liknar ett tidigare svenskt förslag som Europadomstolen underkände i december 2016, och faktum är att hela den svenska FRA-lagen inom kort kommer att utredas för brott mot Europakonventionens krav på skydd för den enskildes integritet. Låt mig direkt fastslå att frågan är komplex. De myndigheter som arbetar med att upprätthålla rikets säkerhet är värda all respekt för sitt farliga och otacksamma arbete. Det finns ingen anledning att tvivla på behovet av kvalificerat underrättelsearbete eller på den ärlighet, professionalism och yrkesheder som dessa tjänstemän tillhandahåller. Å andra sidan
måste dessa typer av övervakningsbefogenheter också ställas i relation till hur de kan missbrukas. Svenska myndigheter har återkommande uppvisat grav omdömeslöshet i datasäkerhetshantering. 2017 gjorde exempelvis Transportstyrelsen en serie avsteg från lagen som exponerade hela det svenska körkortsregistret, positioner för bepansrade fordon, företagshemligheter och försvarskänslig information om broar, tunnelbanor och det svenska vägnätet för främmande makt. Oops. Nobody told me it was crackable. I början av 2019 uppdagades vidare att 2,7 miljoner inspelade samtal till Vårdguiden under en längre tid legat öppet exponerade på internet. Enligt delar av FRAs årsredovisning som Dagens Nyheter tagit del av framgår att myndigheten är överbelastad. Det är talande att ett av de uppdrag som FRA inte haft resurser att ta sig an fullt ut är just IT-säkerhetsanalyser åt andra myndigheter. Det är en tveksam prioritetsordning att önska förfoga över en ändå större och ändå känsligare datamängd när den redan existerande datasäkerheten är djupt bristfällig. How's that, all right? What's the fucking matter with you? What's the fucking matter with you? What are you, stupid or what? En ytterligare aspekt på utvidgad övervakning är dess effekt på journalistik och det demokratiska samtalet. Enligt studien Under Surveillance – Examining Facebook's Spiral of Silence Effects in the Wake of NSA Internet Monitoring från 2016 tystas minoritetsåsikter genom självcensur i paritet med att övervakningen ökar. Den så kallade tystnadsspiralen är ett väletablerat begrepp inom socialpsykologisk forskning och beskriver benägenheten att hålla tillbaka obekväma åsikter för att passa in bland vänner och bekanta i till exempel sociala medier. En tendens som stärks vid kännedom om att övervakning förekommer. På liknande sätt påvisar studien Chilling Effects – Online Surveillance and Wikipedia Use, också från 2016, hur journalistisk researchbenägenhet i kontroversiella ämnen faller i samband med avslöjanden om storskalig övervakning. Ett argument som ibland framförs till övervakningens försvar lyder “Jag har rent mjöl i påsen, jag har ingenting att dölja, just nu ja”. Men de verktyg som vi sätter i händerna på dagens regering tillfaller även alla kommande regeringar. Även de som kanske har en helt annan åsikt än vad du har själv. En vidgad terrordefinition i händerna på en eventuell framtida auktoritär regering med befogenhet till massövervakning och datalagring riskerar att bli mycket otäck. Låt mig illustrera faran med terrordefinitionens subjektivitet genom min outtömliga referensram Star Wars. Star Wars framhåller rebellalliansen som ädla frihetskämpar som står upp mot ett förtryckande rymdimperie, men hade lika gärna kunnat beskriva rebellalliansen som religiöst motiverade fanatiska terrorister. Jedi-riddarna är mystiker som aldrig anför något välgrundat mandat för sina maktanspråk, utöver att de menar sig tjäna den ljusa sidan. Good as a point of view, Anakin. Att Jedi-riddarna sedan radikaliserar en ung pojke till att leda en skvadron X-vingar som egenmäktigt genomför ett fruktansvärt terrordåd mot en enorm rymdstation gör inte saken bättre. Så oavsett om du identifierar dig med Luke Skywalker eller Edward Snowden, sätt press på dina lokala politiker. Be dem berätta hur de ställer sig till den nya massövervakningslagen och dess konsekvenser. Tycker du att frihet och integritet är värda att ta på allvar och att massövervakning är ett onödigt riskabelt verktyg att sätta i händerna på statsmakten? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av övervakning, säkerhetsfrågor och integritet? Skriv gärna en rad i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag har djup respekt för våra svenska säkerhetsmyndigheter, men en djup misstro mot att massövervakning är rätt väg framåt för en frihetlig, liberal demokrati värd att försvara. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.